ledningsstryken här med tre Borups Racing, och då lämnar vi över till kvällens löpningsreferent Johan Elmskog. Tackar för det, Jonas. Dags att köra igång kvällens huvudspel. Nu handlar det alltså om V64 som tar sin början här i lopp nummer 4. Och ekipagen kommer här kvar cirka 100 meter kvar till start. Starten har gått utifrån mycket snabbt. Nummer 7, Nettan Sonna, som har tagit hand om ledningen, följt av 6 GK Design Dream. Galopp invändigt för nummer 1 Lavici. Favorit i loppet i andra spår som tvåa just nu, 5 It's My Boko. Så ser det ut här ur svängen i tredje spårhäng med 11 Lapparadetta. Vi är på väg ur den första svängen. Vi har där fram i ledningen 7 Nettan Sonna, som kommer till 500 meter alldeles strax. Gör det på kilometer tiden, då stannar klockan på 1.15. Vidare i spåren med 11 Lapparadetta, som nu kommer fram utvändigt Nettan Sonna. Vi har varvet kvar till mål. Andra spår som tvåa för 8 Devilem. Sedan har vi favoriten 1.20 spelade, 5 It's My Boko. I tredje par utvändigt rygg på ledaren GK Design Dream, följt av 2 Made in Sweden som är trea på innen, 4 innen 9 Helios K. I andra spår sedan nummer 4 Illvålerna, 5 It's My Boko börjar röra på sig i tredje spår. Vi kommer till 1000 meter på 15.8. Längst bak sedan också nummer 10 Marie Klipp. Där finns 12 Do It Joker med halvvarvet kvar till mål. Ner i andra spår vilanstund och It's My Boko. 7 Nettan Sonna, längden för utvändiga 11 Lapparadetta, som jobbar vidare. Sedan finns i andra spår nummer 5 It's My Boko, som nu provar i tredje mycket vidare spår också. Nummer 12 Do It Joker med Nettan Sonna, som leder inne vid upploppets början. Nettan Sonna rycker undan. It's My Boko provar en bit ut i banan. Nettan Sonna eller nummer 5 It's My Boko, som närmar sig 100 meter kvar. Nettan Sonna, här kommer nu It's My Boko upp på utsidan. Kommer hårdna till här in mot mållinjen. Här har vi andra spår med nummer 5 It's My Boko. Loppet 4 V64 spelas första avdelning. Här segrar program nummer 5 It's My Boko och Joakim Lövgren på segertiden 15.0. På andra plats nummer 7 Nettan Sonna, Roger Pettersson, och 3 nummer 12 Do It Joker Peter Sadell, ordningsfull mål 5, 7, 12. It's My Boko är uppförd av Boko Stables
i Holland, Nederländerna, ägd av Itzmaj Bok och KB i Skurup. Tränare och körd av Joakim Lövgren. Då hälsar vi Joakim hjärtligt välkommen in till vinnarseken tillsammans med nummer 5 Itzmaj Bok. Den första avdelningen på V64 är avgjord. Segern till Joakim Lövgren. Han tränar och körde nummer 5 Itzmaj Bok, som i karriärens 8:e start tar sin andra seger. Och det blev ju seger förra gången på Jägersro också. Gratulera. Tack så mycket. Jag sa ju inte så länge sedan att dina hästar går bra på Kalmar. Ja, och då stod jag. Du är väl inte med? Ja, du sa att jag vinner alltid, men det höll jag inte med på. Men visst, de går bra. Mm. Upploppet, det var nog många favoritspelare som tänkte, ja, hinner verkligen i kapp. Ja, jag har varit lite överraskad att, att Smulles häst skulle hålla emot så länge där framme. Jag trodde jag skulle fånga in den lite lättare när 400 kvar, men den gjorde också ett bra lopp. Var det du eller hästen som valde spår på upploppet? Det var hästen. Men det gick bara det med? Ja. Vad säger du i loppet i övrigt? Ja, hon är ju grön. Hon har inte gjort så många starter, framförallt hon har inte fattat vad det handlar om. Så att det här med startrusning när alla kastar sig ner framför henne och sånt, så blir hon ju lite konfunderad. Men sista varvet så bet hon ju bra och tävlar på det sätt som hon ska göra. Så ja, jag tycker hon var duktig. Är det poletten som har trillat ner nu på slutet eller? Så kan man säga. Vad vågar vi tro om framtiden? Ja, 1600 meter så är hon säkert väldigt effektiv framöver. Hon kommer vinna fler lopp och ja, hur bra häst det blir, det är jättesvårt att säga. Men hon är ju dubbelt så bra nu som när vi gjorde de första starterna, så att, spännande är det. Grattis! Tack så bra! Kan vi prata med någon av ägarna? Här kommer en man som vill tala. Gratulera! Tackar, tackar. Vad heter du? Gösta Johansson. Ett spännande upplopp du. Ja, det blev lite hårt till slut. Jag hade hoppat att det skulle gå lite lättare. När kände du att vi kanske hinner dit? Det är ju inte förrän 25 meter kvar. Så att, det är tufft. Visar den här hästen lite att man måste ha tålamod som hästägare? Nu har ju verkligen skörden börjat komma. Ja, så är det. Hon har ju tappat ett helt år egentligen på att ha strulat. Hon kvalade jättebra som 2-åring. Sen trodde vi det skulle gå, men inte förrän nu ett år senare som det funkar. Vad är det som har varit problem? Ja, vi vet egentligen inte. Det är alltid svårt att säga med unga hästar. Men nu kör ni. Ja, förhoppningsvis så fortsätter det här. Gratulerar. Tackar. Då ska vi ta emot segerdefileringen i kvällens fjärde lopp. Här kommer Joakim Lövgren bakom nummer 5, Itzmaj Bok. Resultatlopp är 4. Här segrade nummer 5 Itzmaj Bok på segertiden 15,0. På andra plats nummer 7 Nettan Sonna och 3 nummer 12 Do It Joker. Vinnoddset på Itzmaj Bok 1,21. Platserna 1,09, 1,37 och 1,94. Kvällens V64-spel har omsatt 6 500 285 kronor. Att utdela finns det 5 424 530 kronor och antal inlämningssystem uppgår till 151 049 stycken. Och efter den första avdelningen finns det kvar 133 474 stycken system. Utgångsvärde på kvällens V64-spel är 28 kronor. Rätt trio 5, 7, 12, treårdset 38,06, 38,06, tvillingen 5, 7 eller 7, 5, årets 6,10.